Ska jag? Om du kan. Ja, jag gör på. Okej, jag har varit one-shotad av Silas, men ni har det där, tror jag. Fan, vilken bra engage är mig! Fan, vad just... Alltså, hörni, jag bara... Vänta! Låt, ta inte det! Caitlyn! Okej, Daniette, Caitlyn inte det sönder där! Oh my god, förlåt! Han inte det sönder! Åh, du... Min vänta!